terrimo ad appare dorime. Ameno, ameno, lantiremo dorime. Harriet, bror Gottfrids dotter. Wanger, Mikael. Min familj. Av de där personerna. Tog livet av Harriet. Men jag måste nog varna dig att Lisbeth är en, vad ska man säga, lite speciell flicka. Lisbeth Salander, jag behöver din hjälp. Det är alla i familjen Wanger som bor här. Bron är enda vägen bort från ön. Alltså, det är du som snokar i familjens historia. Vill du komma hit med din lilla ora? Så hur många har du haft sex med? Slå tillbaks då. Gör det. Brud. Jag vet inte vad du har varit med om. Det är så rätt. Vad tittar hon på? Vad blir hon rädd för? Sin mördare. Liv. Eva betyder liv. Men lägg ner det här innan du blir smittad, du med. Ingen. Alla. 消えた少女たち。閉ざされた島。深まる謎。愛と復讐。彼女だけが知っている。ミレニアム。ドラゴンタトゥーの女。